Att torka tvätten naturligt är bra för din tvätt, miljön och du sparar dessutom pengar. Torkvindan Top Spinner är vädertålig, stabil och har ett justerbart paraplysystem som är lätt att använda. Den kan fällas upp i tre lägen och har alltid spända tvättlinor. Torkarmarna roterar lätt, även när de är fulla av blöt tvätt, så du behöver inte bära runt din tvättkorg. Tvättlinorna håller mycket hög kvalitet och är UV-resistenta med en halkfri profil samt att de enskilda linorna är lätta att byta ut. Alla armar har särskilda hål för galgar som är perfekta för att torka ömtålig tvätt. Det finns tillräckligt mycket plats för hela familjens tvätt. Den har också en stabil upphängningsanordning för smidig förvaring. Top Spinner har i de flesta fall ett medföljande metallspjut eller ett rör för gjutning i betong så att du slipper onödiga hinder i trädgården eller på uteplatsen. Dessa två säljs även separat. Ett vattentåligt överdrag och andra användbara tillbehör säljs också separat.